Jag trodde hela dagen igår att jag hade den här t-shirten, fast den hade blivit typ mindre i tvätten. Men så visade det sig att jag hade råkat ta mammas. Så att den var väldigt, väldigt tajt. Idag ska jag bygga någonting som jag har behövt länge. Till de här två. Men först ska jag fixa det här. Det här har varit dåligt typ hela tiden. Undrar om man bara kan skruva loss den härifrån. Med rätt storlek som här. Yes. Tror det går. Jag kanske skulle kolla att jag fått rätt grej också. Den ser ju likadan ut. Hoppas det funkar. Hoppas jag inte behöver köpa någon mer grej sen. Oj, vad fan. Hur var det här tänkt att det ska gå till? Den här måste spännas lite också. Hoppas jag inte sönder. Åh, den rullar så bra. Nu ser det ju bra ut. Det där. En annan sak att tänka på om man ska börja med vanlife är ju, hur mycket verktyg har man från början om man ska fixa saker själv? För verktyg kan ju kosta ganska mycket om man ska köpa allt som behövs för att fixa en bil. Jag hade ju en del verktyg från att jag meckat med Morris, men en del får man ju skaffa nytt hela tiden också. Jag har ju liksom inte en komplett verkstad. En vacker dag kanske. Jag måste dra åt den här mer, tror jag. Den gick emot den mer. Jag hade sönder min nya del på grund av att jag är en idiot. Jag hörde innan jag köpte den här bilen att har du möjlighet, köp en dörr med barn doors, vad heter det på svenska? Ja, sådana vanliga dörrar. Skjutdörrar blir alltid problem. Men jag var knäpp också, så nu måste jag försöka återvinna en liten bit av min gamla del för att... Idiot. Det kan vara bra att ha kvar gängorna i den här. Inte vrida för hårt alltså. Vad fan? Vrider jag åt fel håll hela tiden. Men jag tror att den gamla fortfarande har sina gängor ordentligt kvar. Man lär sig någonting hela tiden. Det är ju i alla fall någonting som är bra med mech life. Det känns som att den har gängor kvar när man vrider, men så när man skulle dra åt så kändes det som att nej, det var mjukt. Gled igenom. Jag hatar sånt här när man liksom hela tiden stöter på någonting, någon motgång som gör att man känner att man glider längre ifrån målet än man var från början. Men det är bara att kämpa vidare. Den här delen, den här ska nog bara, den ska bara dras åt med en sån här liten grej. Inte med den stora. Den stora ska bara vara som ett stopp liksom. Så den här får man bara vrida, kanske så här. Lite grann, inte för hårt. Men hur ska man veta det innan man har testat? Det gör ju lite ont där, va? Aj. Man tänker också ofta att man liksom ska bli någon slags minimalist och inte spara på massa gammal skit. Men sen samtidigt vet man ju aldrig, när kommer jag få nytta av den här gamla delen? Den är ju jätteböjd och dålig, men rätt för det går den andra sönder. Och så kan man inte stänga sin dörr.
Och så kan man behöva en dålig gammal del. Det är sånt här mulet skitväder. Det gör ju inte en mer taggad på de här störiga små momenten. Nästa projekt är att bygga en liten ramp till bilarna som man kan köra upp på. Så man kan mecka eller skruva eller svetsa lite under om det skulle behövas. Men jag behöver först lite energi. Den här gången var den jättegod. Det här är Vendelas favorit. The Doctor. Den smakar Fanta. Svårt det här med vinklar. Jag vet inte om jag köpte för lite material egentligen. Så jag måste räcka den här biten för ett hjul att stå på. Jag vet inte. Det blir en liten ramp kanske. Ja, man kanske kunde förlänga den lite där sen om det skulle behövas. Ja. Jag får testa så här, för det går nog inte att göra någonting åt att jag köpte någonting. Att jag köpte lite för lite. Det blir en liten ramp i alla fall. Men det blir nog rätt nice. Tror jag nog. Alltid något. Hoppas jag tänkte rätt. Jag slog just huvudet pisshårt, eller tinningen pisshårt in i ett bordsben som jag har i min van just nu. Aj! Alltså, shit. Om man inte var dum i huvudet nog innan så är man väl det nu. Aj. Okej, nu är de klara som jag tänkte att de skulle bli, typ. Jag hade lite extra kvar där på slutet. Jag vet inte riktigt varför jag gjorde så som jag gjorde, men jag kanske sågar av det här. Men risken är ju att de är för branta så att bilen inte orkar upp. De ser väldigt branta ut. Frågan är vad man ska göra åt det. Man kanske kan bygga upp någonting lite här under. Så blir de branta här istället. Ja, vi får se. Vi kan väl testa först i alla fall. Redan där blev det fail. Skit. Morris, dig kan man lita på. Nej. Batteriet var slut. Det får betyda slutet på den här misslyckade mech-vloggen. Jag kom på att det saknades en ring där till dörren sen, så att jag tror att jag fick till den hyfsat bra. Nu skaver den bara lite grann när man stänger den. Men den rullar jäkligt bra. Vi får väl se om jag orkar filma någon mer annars. Så har jag byggt ett par misslyckade ramper idag. Det var kul. Skadade mig i huvudet, på tummen. Skrek ganska många gånger rakt ut i luften. Så grannarna undrar nog vad som händer här borta. Men tack för att ni tittat. Okej, vad är det värsta som kan hända? Det får vi se.
Den står liksom inte super safe nu. Men... yeah. Nu tycker ni va att jag ska klättra in under och mecka. Okej, det var ett bättre slut i alla fall på den här videon. När jag får mitt nya avgasrör, jag hade fått fel, men när jag får ett nytt avgasrör, jag köpte hela avgasröret nu, så då ska jag stå lite bättre innan jag kryper in och meckar. Just nu går avgaserna bara rakt ut där i det, så det låter jättemycket.